Det Shaitan försöker med när han börjar, det första steget han börjar med är waswas. Att det börjar, man är övertygad om religionen, sen kommer de här tankarna. Tills att man ska förflytta en, till att man ska förflytta en till att man hamnar i check, osäkerhet, och sen att man kan lämna religionen helt och hållet. Vad är det Shaitan egentligen vill med det här? Med sina waswas så vill han att folk ska komma ifrån underkastelse till Allah. Att man inte ska underkasta sig Allah. Det är det han vill komma till fram till. Antingen att man tar avstånd från religionen helt och hållet. Eller i ens bön, ens wudu och liknande. Så att en person ska känna att det är jobbigt att göra wudu. Jobbigt att be. Jobbigt att göra olika islamiska saker. Så en person till exempel gör om sin wudu gång på gång på gång på gång. Vad är det Shaitan vill med det? Att en person ska tänka, åh vad jobbigt att göra wudu. Eller när man ber att man får waswas, så man tänker, åh vad jobbigt att be. Vilket då till slut, det han vill med det här, är att man förr eller senare ska lämna bönen. Det här är det han försöker komma fram till. Och det här är en väldigt viktig del, att man tar upp den här saken så att man har en medvetenhet om det. Att ibland så kan man bli försummad eller man glömmer bort att det är på det sättet. Man vet innerst inne, Shaitan finns och så vidare. Men ibland blir man så upptagen med materiella saker att man inte tänker att det finns en helt andlig värld där ute. Det finns en helt andlig värld, det finns en annan värld, det finns jinner, det finns demoner som försöker påverka en på olika sätt. Och det förekommer det man pratar om, spiritual warfare. Alltså det är ett riktigt krig som ständigt förekommer för att få med sig så många som möjligt till helvetet. Och det här är någonting man utsätts för. Man befinner sig i det här kriget under hela sitt liv i princip.